Nu så ska jag vidare. Det är nämligen så att jag tror att det kan vara någon som sitter med lite fjärilar i magen och väntar på att få skrapa triss. Sanja? Ja. God morgon. God morgon. Hur mår du? Jag mår toppen. Ja, jag kan tänka mig det. Härligt. Varsågod och ta en trisslott. Jag vet att du ska dela den här trisslotten med vem? Med min sambo Samuel. Mm. Ditt livs kärlek. Mm, härligt. Precis. Vänder du på lotten, ja, just det. Så kan så du börja skrapa. Samuel, i kulisserna. Nu håller vi tummarna. Jag håller för allt jag är värd. Jag vet att du sa innan vi möttes i sändning att den största vinsten har du redan fått. Precis. Och vad var det? Det är Samuel. Ja. Det är så himla fint. Kärleken övervinner allt, verkligen. Ja. Ska vi se, jag hänger med någorlunda. Två på 100 000, två på 250 000. Mm. Och två på 2,5 miljoner. Nu håller jag tummarna så att det bara så att naglarna sticker i handflatorna. Två på, nu ska vi se här. Nu två på 1 miljon. Tre på 100 000. Ja. Jag hann få hjärtklappning. Grattis, Anja. Stort grattis. Tack. Grattis till vinsten och grattis till kärleken. Tack. Så himla härligt. Tack.